ska jag passa på att läsa motiveringen minsann. Kommer fram här. Torsten Nilshamre har på ett förtjänstfullt sätt under många år arbetat med olika projekt i Askersunds kommun. Dokumentation och forskning om den stora färjolyckan i Hammarsundet 1828 och gruvraset i Västerby gruva 1768 är exempel på historiska händelser han engagerat sig i. På grund av Torstens engagemang och stora drivkraft finns nu också en scen vid Garpa gruva som invigdes 2010. Den kommer alla kommuninvånare och turister att ha möjlighet att få glädje av i framtiden. Kultur- och fritidsnämnden vill på detta sätt lyfta fram Torsten Nilshamres fina arbete för vår hembygd. Gratulerar Torsten. Jävla. Förbannat. Och här kommer en glaskultur från Annette Arlsjö. Och blommor naturligtvis också. Och den skulpturen heter Vinden lyfter mina tankar, eller Vågen. Och det vill Torsten säga några ord. Ja, jag får säga tack till kulturnämnden i Askersunds kommun. Jag är både stolt och glad över att stå här idag just av den här anledningen. Jag hade förberett ett litet anförande, det skulle ta 5 minuter. Men det tyckte Gunilla var alldeles för länge. Så att det kommer jag inte att hålla. Men däremot så vill jag göra lite reklam för de här grejerna som ni hörde talas om. Och det var Stora Hammarsundet. Det finns alltså broschyrer på turistbyrån och det finns ute på plats också. Det är en väldigt fin utflyktsmål att komma till i Hammar. Och sen har vi då den här Västerby och Garpa gruvor. Det tillfredsställer både den som vill komma ut till ett väldigt vacker plats, en fantastisk plats i Garpa gruva. Och i Västerby gruva där kan man ju stilla sig och tänka på de 12 som omkom i det här gruvraset. Och det finns alltså broschyrer på också. Och jag hade tänkt nämna åtminstone 15 personer som har varit väldigt värdefulla för mina projekt, men det blir bara en faktiskt. Jag har tänkt ut det här just nu. Och det är kommunchefen Madeleine Andersson. Hon var med när landshövdingen invigde handikappanpassningen i Garpa gruvan. Man kan alltså gå dit med rullator eller till och med åka med rullstol in i gruvan där. Så det har varit väldigt bra. Och sen så la jag fram det här förslaget till den här scenen till Madeleine. Och det vart så alltså. Kommunen byggde den där i fjol. Och det blir alltså en konsert i Berga Kungens sal. Vi hade en i fjol. Och det blir i år också den 9 juli. Och maestron där, Nils-Petter Waggelyr från Skänningen, han har lovat att det blir ännu bättre konsert i år. Och de som har varit där i fjol, de tyckte att det var lite speciellt. Det blir alltså en ytterligare person som kommer medverka också. Och det är bara Nils Peter som kommer tillbaka. Och det ser vi fram emot. Ja. Ja, tack så mycket en gång.